Kan fightas lite mer. Och kan ta tillbaka till Platsen är i alla fall samma team som slåss och sen har vi sista teamet då med Bergqvist på Matagna på femte och sjätte platsen medan det är två team som slåss uppe i Borgens och Mål. Målflagg går de i alla fall.